ni står. Och nu ska jag liksom snå åt mig micken här och be att få låna era öron för att läsa en jättelång sak som inte, egentligen inte alls passar in i en flygande start. Men jag kände att vi måste ha den här bakgrunden med oss in i samtalet. För sen, det har hänt jättemycket i den här frågan sen Art of the Streets började för 3 år sedan. Vissa kallar Art of the Streets för en slags murbräcka i den här frågan. Och just det senaste året så har det kommit avslöjande på avslöjande. Bland annat Svenska Dagbladet har publicerat en serie artiklar som har visat på ett antal oegentligheter. Så nu ska jag be att få rabbla upp lite så att spetsa öronen. 2010 och 2011 inför Art of the Street så gjorde Moderata trafikborgarrådet Ulla Hamilton uttalanden som det här. Det går att göra en klar koppling mellan helgens klotterkonvent och den ökade aktiviteten av skadegörelse på Södermalm. I SVTs Aktuellt 2011 också så hänvisade Ulla Hamilton till att 16 personer enligt polisen gripits för skadegörelse i samband med Art of the Street, som motiverade på så sätt varför man inte tänker tillåta lagliga väggar i Stockholm. Ulla Hamilton krävde också att väggen på Art of the Streets, alltså den som ni alla har sett här utanför, kanske målat på till och med, skulle bort. Och man ville skicka en faktura till Riksteatern på grund av klotter som hade uppstått på stan som en följd av konventet. Sedan dess då, efter förra året, så har SvD då visat i granskningar att beläggen för antalet gripna för klotter i samband med Art of the Streets är grundlösa. Ingen har gripits i samband med konventet enligt tidningens genomgång av polisens gripanden under den helgen. Dessutom så har väktarbolaget CSG, som på uppdrag av Stockholms stad bevakat Art of the Streets, bedrivit olaglig civilspaning mot misstänkta målare. Avslöjandet har lett till en granskning av Datainspektionen och Länsstyrelsen där utredningen pågår. Polisens klottergrupp skickade inför Art of the Street Sverige-turné ut ett brev till andra poliskontor runt om landet där man varnade för turnén. På vissa väldigt små orter så blev det till exempel massiv polisbevakning, och i Eskilstuna så valde kommunen att helt stoppa målningen på Art of the Streets egen buss. Den graffitimålande polisen i Stockholm, Gustav Engström, skrev en debattartikel i DN som kritiserade nolltoleransen. Som svar så fick han ett brev från klotterpolisen Jonas Elling. Här gäller att hålla isär klottrande polis och klotterpolis. Jonas Elling kallade Engström för ett rötägg. Och någon begärde ut det här mejlet som en offentlig handling, och då redigerades det av Jonas Elling, varpå han blev anmäld och fick en officiell näsknäpp plus en lektion i offentlighetsprincipen. I år har Art of the Streets, liksom förra året, hindrats från att annonsera på stadens kulturtavlor. Förra året var staden öppen med skälet att konventen strider mot nolltoleransen. I år har man förhalat beslutet genom att hänvisa till ett kommande möte i höst. Och plötsligt under året så visade det sig att Kulturhuset skulle ha en gatukonstutställning. Street Smart kallas för en tolerant samtidskonstutställning. Ordet graffiti förekommer inte, men ett av dragplåstren är konstnären Kaos, vars närvaro på Art of the Streets kritiserades av polisen i det här brevet som jag nämnde tidigare, som skickades runt till kommunerna. Och i år, och här kommer breaking news för mina journalistkollegor här ute i publiken. Det är så att på Medborgarplatsen så finns det något som heter Mötesplats Stockholm. Det är en öppen scen i den här skridskobanan, som ni säkert har sett, där vem som helst kan ansöka om att genomföra aktiviteter och möten som workshops eller utställningar. När Riksteaterföreningen Graffitifrämjandet ansökte om att få hålla en graffiti-workshop på en egen mobilvägg blev svaret först positivt. Sen kom ett nej med hänvisning till stadens klotterpolicy och citat, aktiviteten är för lik graffiti i utemiljö. Det här hände för 2 veckor sedan. Men nu börjar vi närma oss slutet av den här upprävlingen här, så stå ut lite till.
I förrgår, 23 augusti, så skriver Stockholms kulturborgarråd Madeleine Sjöstedt så här i sin blogg apropå det förestående Art of the Streets. Det är naturligtvis helt lagligt och tillåtet med väggar eller plank där man målar graffiti i Stockholm liksom i övriga landet. Vad frågan handlar om är huruvida det bör finnas väggar som subventioneras av det offentliga, vilket är något helt annat. Slutcitat. Och här kommer ett nytt citat. Men att hävda att det inte skulle vara tillåtet med graffitiväggar är nonsens. Om inte annat så är det ju den öppna vägg som Art of the Streets tillhandahåller under konventet ett tydligt.